Ja, men hej och välkomna. Mitt namn är Lillkungen och idag så kör vi mer Far Cry Primal. Och jag satte just upp Kodras hydra här. Och den verkar ju vara någorlunda stadig och stabil. Frågan är om vi inte, det där var hans sista uppdrag. Och då är ju frågan, så har den här snubben, nej han, har hon, vi tar henne här. Vi tar henne. Tar vi. Så, här har vi någon. Mammas fatty. Mammutfot. Just det, hon kallar mig Mammutfot. Jag har bättre spjut än Dwayne Well. Stor. Magicharas. Di nawashna scouti mamma fadi. Ti kansha. Guar guardo hafchu guari. Aska wanta. Hafchu guar sancha. Messe yagra. Magish guar. Ku. Ti su haska wanta. Magiskvar, urusim shalash. Tror bästar. U. Strövar och smöter dessa mäktiga andar. Ta deras styrka och bli du haska vantar. Buha. Men vad ska jag jaga nu då? Jag har jagat björn. Och jag har jagat liten björn. Oh, vänta här nu. Det här. Alltså, vet ni? Vet ni vad det här är? Jakt på stor är björnen. Eller jakt på den stora snöblodvargen. Vad tycker ni vi behöver ha? Svårighetsgrad, mycket svår. Denna ande går ej att tämja, enligt mig då. Men jag tänker mig, alltså, där uppe. Nej. Alltså. Det här är ju, grejen är ju med det här. Att det är antingen att jag ska köra ett sånt här i dagens uppdrag. Och om jag gör det, då kommer vi ha den här på slutbanan. Och det är den här blodiga sabeltanden ifrån början av serien, om ni minns den. Vilken är det? Jag tror det är den. Jag är inte så jävla hundra, men jag tror att det är den där tigern. Om det är den tigern, vet ni hur nice det skulle vara om jag skulle fånga den? Vet ni hur nice det skulle vara att ha den på sista uppdraget? Vet ni hur nice allt skulle bli med den? Hur styrka, alltså jag tror styrkan på den är så mäktig. Alltså den, ja här. Styrka snabb. Eller styrka brutal. Liksom, den är starkast. Och smygförmåga är värdelös. Men, och det är likadant med den här. Den här är bra. Och smygförmåga bra. Och liksom den här bara. Du måste klara djurjakten. Ärrad björn för att tämja det här djuret. Men jag tänker, det är lite för högt upp. Så jag tänker att vi ska försöka ta den här i alla fall. Den styrkan och den, alltså. Jag ska säga, den här har styrka sådär. Den har samma styrka som den här. Men jag tror fan, jag vet inte vad det är för skillnad på den och den. Smygförmågan är sämre. Den är dock asbra. Så, what? Kan jag rida på det? Okej. Okay. Ja, vi rider på det då. Det känns som en smart idé. Det ska däråt. Oj. Nu skulle jag vara av det här. Och den där
blodiga sabeltanden tror jag vi kan rida på och så. Någonting som missminner mig. Minehack har nämnt det. Han spelade igenom spelet för ett bra tag sedan när vi var, när det typ nyligen hade kommit tror jag. Och jag köpte det till datorn då, som jag sagt i tidigare avsnitt. Så jag har spelat som sagt, men jag spelade aldrig klart det för att lagga det. Som jag sa i typ början av serien någon gång sedan. Så ja, vi börjar närma oss sån här stora grejer nu. Så vi ska jaga storbäst. Vi måste få tag i den här nu. Nu är det inte långt kvar till den. Kommer min tiger här så kan vi rida. Tänker jag mig. Kan vi rida? Det låter mer som att min gubbe har en tung andning än vad tigern har. Eller tigern som springer med mig. Märkligt. Oj. Framme här. Klättrar upp här. Gå djupt in i grottorna. För att locka fram den. Undrar. Lika bra pilbågen framme. Det luktar blod här inne. Undrar var den nyligen har dödat. Jag såg inte det där. Faktiskt. Jag gjorde faktiskt inte det. Hur djupt in är den? Hur läskig kommer den vara att jaga? Sökzoner på minikartan visar med ledtrådar som kan lämnas. Okej. Okay. Okej, okay, ja. Här har de varit. Hindra fram båge. Här har de varit. Sprungit ner här, sprungit här. Nu måste de vara nära. Där ligger han. Undersök. Men jag dör. Jag sprang in ner här. Ja, ni.
Okej. Tigeri vara nära. Nära vara tigeri. Fan, säg inte att det är en massa udams eller någonting här också. Udam prashqua hasanya dantan bi dram udam parkun mi barsh. Undersöker det här också, eller? Hasar, Danta. Han får bra med XP för det då. Chaguan, Hasar, ja. Använd ledarna för att spåra djuret. De här behöver man inte göra, men jag tänkte att det är en liten rolig grej att ha. Om vi nu ska ha den, alltså till slutuppdrag. Så hade det varit kul. Faktiskt. Och ha den. För den känns så, alltså den är lite så här typ övermäktig. Den här, liksom. Känns som. Och den kan vara bra emot ull sen i slutet då. Dan dan svarga. Nawa morgi naiminam. Jarsna orgi winam. Så har vi massa pilar att kunna göra. Så vi var nära den, känner jag. Okej. Fan vad dum jag är. Jag läste inte den. Måste vi sova? För att kunna spåra skiten. Var inte här någonstans? Vi hade en sån här liten lägereld med lite grejer. Jo, här uppe hade vi någonting. Lugnt och försiktigt där. Metodiskt måste man ta det här. Lugnt och försiktigt och metodiskt måste man alltid göra så grejer. Jag brukar inte vara en metodisk snubbe i spel, men what the fuck, där kom du igen. Ta med lite mat. Det är alltid bra så här. Går det att sova här? Ja, det går att sova här. Till ikväll. Nu. Ja, vi sover till kvällen. Och till kvällen.
fällan sen liksom så. Så är det mer här åt igen. Nu är dock frågan igen. Jag vågar inte. Jag behöver allt mitt HP för att kunna typ jaga. Men hallå! Det här är det jobbigaste. Winja Guaras, Dantan Hasar Urgi, Widum Shaja. Så det är ganska simpel jägarsystem i det ändå. Det är ett svårt jägarsystem, men det är ett skapligt simpelt också. Alltså, ändå samma gång. Nadantan dwayestaish, waikita darsur, hasarya, urgi, dakisitranguash. Vad han använder det där för. Bäst fällor. När du jagar en stor bäst kommer du att kartan gillar fällor. Fällor. Res. Stora bestar som fångas i fällor blir svåra eller orörliga en kort stund. Om jag ska försöka tämja är det den där? Nej, det var varg. Jävla tur. Ingen varit än. Okej. Guar Pati. Guar Hasar Dantan. Guar Blodtan. Blodtan, det här hjälp oss. Tack här. Winja Bal. Chimashita. Thank you.
men hallå. Men, vänta. Men det kan inte komma en jävla. Men... Det är så på mig också, det är det. Jag hinner inte göra någonting innan den här jävla tigern är på mig igen. Vad ska jag göra? Jaga den blodtanden. Okej. Okay. Ja, det här är jätte svårt att springa så här alltså. Alltså det här var jätte... Det här var faktiskt svårt. För att erkänna. Jag måste ju typ vara framme vid boet. Och nu börjar jag se doftspåret igen. Så vad fan. Här. Här framme är det. Någonstans. Här är det. Gubben gör lite fel ibland. Ja.
Förlåt att jag blåste micken här, men jag fick typ panik. Men... ja, med det så säger jag tack och hej för det här avsnittet. Så hörs vi och syns i nästa avsnitt. Så hej då.